God morgon. Hej, klockan. Oj, gud vad det rör sig. Jag har satt upp första ställningen här. Klockan är ganska tidigt på morgonen. Jag har precis vaknat. Jag har varit upp och ätit frukost. Och gått en sväng med hundarna. Jag har väl ingenting speciellt planerat idag. Jag tänkte att jag ska åka och träna med hundarna, med tjejerna. Tillsammans med Magda och Sanna. Så tänkte jag att ni får men hänga med mig helt enkelt. Jag såg när jag kom ut att det har kommit en leverans från For Friends. Det kom ju massa mat. Oj, spoiler! Massa mat. Så här. Världens gulligaste hund. Mat till tjejerna. Det har kommit massa nyheter som de har nyligen lanserat. Lite godis. Alltså de här tycker jag är toppen att ha i Manners Mind eller Treat and Train. Det är så himla bra size på dem, man behöver inte dela dem. Jag tänkte att jag packar in det här och så kanske vi kan packa upp de här nyheterna tillsammans. Jag tänkte vi skulle bara snabbt gå och kolla vad min kära sambo håller på med. Hej Mokko. Jag tänkte skrämma mig. Nej, hur skulle jag göra det? Jag hörde att du gnisslade i dörren. Skyndade mig upp. Jag tänkte inte skrämma dig. Vad gör du för någonting? Golv. Vi har ju inte pratat något om det här. Vi har ju aldrig liksom gett någon house tour eller något sånt heller. Vi har inte pratat om de här delarna av gården som vi har. Vi kanske inte ska berätta ännu vad vi ska göra. Ska vi göra det? Eller ska vi låta dem vänta lite? Ja, det kommer i alla fall bli väldigt roligt. Det är spännande det som ska hända här i alla fall. Så är det lite, kanske lite, vänta lite till så. Snart kanske. Snart kanske. Det är du som håller på med ett projekt här. Ja, men man vågar inte säga mycket innan det liksom faktiskt är någonting. Nej, precis. Det enda som vi vet att vi liksom kan säga, det är ju att vi ska göra om allt. Vet du vad det har varit här? Nej, men vi har ju filmat när vi började, men vi har ju liksom inte delat med oss. Vi kan klippa in lite material från när vi började riva i den här filmen. Men det har ju varit ett gammalt hundpensionat med liksom luckor som går ut i hundgårdar. Så det är ju hundgårdar på utsidan. De har vi också rivit nu, så de är ju inte kvar. Det är varken pensionat eller hundgårdar. Nej, precis. Och tanken är väl att vi ska behålla de här två luckorna. Visst har vi sagt så? Ja, två stycken i alla fall. Ja, precis. Eller där, precis. Men behålla två luckor, ha hundgårdar och hundgårdar på utsidan så de kan gå in och ut. Och sen vad vi ska göra med resten av ytan och vad vi ska göra med det här rummet. Det är lite, det väntar vi lite med kanske. Sakta men säkert. Ses sen då. Puss, puss. Det var ju otroligt passande att jag precis bar in alla fodersäckar och kartonger. för att det började precis regna. Oj, jag burit ner alla säckarna i trappen. Jag kom på att jag har ju nog aldrig visat er mitt
pleasure room. Där jag lurar ner folk, min källare. Nej men mitt hundrum. Här är det ju jag hänger en del. Det hittar du snacks där. Här är egentligen när jag samlat lite priser. Här inne party vann nordiska mästerskapen senast vi hade ett sånt. Här har vi en bastu, den använder vi inte för vi har en annan också, vi har två. Här våra lite supplement, vi använder ju jättemycket Aptus-produkter, ProSport-pasta, Sportex-pulver, lite klicker, förråd, bajspåse, förråd, lite snacks. Det ser ut som att jag har en liten butik här. Snacks till hundarna, ännu mer snacks till hundarna, ben till hundarna. Det här förrådet ska vi fylla på nu då, för det hade ju kommit lite mer. Min planeringstavla, här sätter jag väl vad jag ska göra i hundarnas fysträning. Här var när Party vann Kjelte VM i Belgien 2017. Leksakslådan. Här finns det väl, ja, men ni var ju med och rensade mina leksaker, så det finns ju allt man kan tänka sig här. Ett hopphinder som jag brukar kunna köra lite på. Där sitter Party och vakar över oss. Och lite fysträningshörna. Här fyser jag ju hundarna på bandet. Med lite mer så här minnesvägg. Här har jag en, alltså så lyxigt, en minigunga. Den här gjorde Marcus morbror till mig, snickrat ihop, han är möbelsnickare. Lite, här är våran nummerlapp från VM i Finland. Nummerlappen från VM i Sverige. Där är min agilityplan. Lite priser från European Open. Och här är Party vann Kjelte VM i Schweiz. Och ja, men lite medaljer. Här var när Party vann Hungarian Open. Här var när hon vann nordiska i Finland 2018. När Sydney vann SM. Och när båda tjejerna, både Party och Sydney, har ju vunnit årets agilityhund i Sverige. Alltså lite rosetter, lite cavaletti, lite allt möjligt. Nej men så det här är ju verkligen min dungeon så att säga. Det är här jag hänger. Så, då har ni fått se det också. Jag tänker att vi ska gå upp nu och kolla på de här nyheterna som Four Friends hade skickat. Så det här blir ju lite betald marknadsföring. Jag samarbetar med Four Friends sen, det börjar ju bli nästan 10 år tillbaka. Four Friends jobbar bara med rena råvaror och helt utan tillsatser. Så de har inte slängt in massa onödigt i era foder såsom massa mjöl och sånt som vissa slänger in. Utan de har både spannmålsfria och spannmålsalternativ, men spannmålsalternativen innehåller ris eller potatis. Party äter Green Free Salmon som förut hette Dermacoat. Det är ett spannmålsfritt foder med lax som främsta proteinkälla. Och hon äter det för att hon är kastrerad och utan det fodret så får hon jättedålig päls. Med det fodret så lyckas hon verkligen hålla pälsen fin. Sushi äter Adult Small Breed och det är just inriktat på small breed-raser och där har de satsat extra mycket på smaklighet. Små raser är ju ofta mer kräsna än större hundar, så det smakar väldigt gott och även för Sushi då som är otroligt kräsen så äter hon det jättebra. Grabbarna äter Grain Free Lamb och det är den som faktiskt har Sydney på påsen. Det är ett spannmålsfritt foder med lamm som främsta proteinkälla och den bygger de muskler och håller sig jättefina i hullet och i pälsen på. Utöver det så har de också olika typer av frystorkade foder, blötfoder och lite så. Så kolla gärna in Four Friends sortiment. De har massa godis, massa tugg. Jag tänker vi börjar med att kika på den här donuten. Det är vit hud, som är vanlig tugghud, inlindat med kött. Ganska ordentligt lager och det är som lite mjukare så att det är lätt att gnaga bort för dem. Det finns i anka, lax och kyckling. Och just den här varianten är i anka. De här tycker jag är perfekt att ta med sig, typ vi som till exempel ofta gör mat ute i skogen. Vi går en lång promenad och så
sätter vi oss och gör en eld och lagar mat, då är det perfekt att ha med sig såna här som hundarna kan ligga och tugga på. Mina tjejer kan dessutom tröttna lite ibland på de här som bara är vit hud. Och de vill gärna ha något att ligga och pilla med och som smakar lite godare. Eftersom, som vi sa, de är ganska kräsna. Är det en pabbo? Så ni ser ni här till exempel där de då har börjat dra bort. Ni ser att det är ganska mjukt och de får ganska lätt bort det här översta lagret. Och så kommer man då till den här hudbiten under som man kan ligga och gnaga på under en längre tid. En annan nyhet är de här som heter Steak Cubes. Och om ni har testat For Friends mindre kuber så är de här egentligen satsat lite mer på smaklighet. Och så är de lite större. Så vill man ha någon lite större belöning så är ju de här perfekt. Och de är även mjuka så att de går alldeles utmärkt att dela i mindre bitar. Det jag gillar med de här, det är att de här små, de använder ju ofta i träning. Men de passar inte jättebra i Manners Minden för att de fastnar lite och kilar fast. Dessutom så tycker jag att det kan vara lite jobbigt att ha fickan full med massa smågodis. Så de här brukar jag ha med mig dels på promenad. För att jag tycker att det är lättare att ha några stycken godis här i fickan. Och så ni ser dem där. Ja, det var lite dålig skärpa. Som jag hellre i så fall delar. För de är jättelätta att dela. Ni ser ju att de är brytbara väldigt enkelt. De här har också gått hem ordentligt hos mina hundar. Och som sagt, de är inte helt enkla att få att äta. Den var god. Ja, den gick hem. Var den god? Mackitesta. Mackitesta. Vad gott. Gud vilka goda. Ja, ni ser, de här går väldigt hem. Så de här är en podd. Man delar. Macki. Bra på det. Duktig. Så de här går väldigt hem hos våra hundar. De här använder jag då främst som promenadgodis. Ja, okej, du fick den. Och sen så brukar jag klippa dem i 4 delar och använda i treat and trainen. Så det är nyheterna. De här finns också. Det här som jag visade nu, det är laxvarianten. Men de finns också i anka och kyckling. Nu ska jag börja packa ihop mig faktiskt. För nu ser jag att jag har lite bråttom. Jag ska åka och träna hundarna. Och sen ska vi käka lunch i stan någonstans. Så jag tänker att ni får hänga med på det. Och så avslutar vi den här videon efter det. Så tills vi syns igen så får ni ha det jättebra. Glöm inte att prenumerera på vår kanal om ni tycker om den. Glöm inte att kommentera och gilla och allt sånt där. Och så får ni ha det så bra! We'll be right back.
Har du samma hår? Ja. Oj, vad fint att jag kom med här på kanten. Men du börjar få vika. Nej. Har du börjat få vika? Nej. Frida, så jävla support. Nej. Nej, det har man.